Jag kan säga en sak till som jag faktiskt glömde här. Vi har ju haft fackförbunden, bland annat SSR, med i det här. Och de har drivit en fråga väldigt hårt. Och den, jag nämnde inte den, men jag vill gärna ta upp den. Och det handlar om delegationsordningen. Alltså, vem får göra vad i vilka frågor? Och då är det så att mycket kan delegeras från socialnämnden, det vill säga från politikerna i socialnämnden till professionen, det vill säga tjänstemännen. Men en sak som, eller några saker som inte kan göras, det är individärenden. Det är beslut om till exempel att ta ett barn och placera ett barn i ett annat hem då. Det krävs alltid politiker som ska ta det beslutet. Och det har under lång tid kritiserats av Socionomförbundet SSR, eller Akademikerförbundet SSR. Jag var från början tveksam, eller jag var negativ kan jag säga, till att förändra det. För att det är en väldigt kontroversiell fråga. Men under utredningens gång och med de diskussioner som jag och vi har haft med SSR, så förstår jag mer och mer deras åsikter. Jag vill inte säga att jag har svängt i själva sakfrågan, men jag förstår det. Och med en ökad professionalitet, det vill säga med vetenskap och beprövad erfarenhet, så bör man ju också kunna utvidga professionens roll och handlande. Så därför så landade vi då i att den frågan är stor, den är komplicerad, den är kontroversiell. Därför bör regeringen utreda den i särskild ordning. Vi har inte hunnit och kanske inte heller kunnat ta tag i den på det sätt som den bör tas tag i för att det ska bli ett bra resultat. Och då har SSR nöjt sig med det. De har tyckt att det var okej med en utredning. Och det är jag glad för. Mm. Då tackar vi så mycket för det här. Tack.